på mig här på. Lägga svängen ner den. Ja, då får jag köpa. Du ska han upp och göra sin legendariska sväng. Sabba inte det här, Fabian. Nej, tack. Du har bara en plats. Tack, jag vet. Men då ska jag bara ställa mig på det så här sväng och bara stanna. Det vart ju... Vart det ens något skvätt? Jag har ingen aning om vart jag körde. Det bara vart fram till en plötsligt. Man bara får liksom... Okej. Okay. Ja. Ja. Nu kör jag han då. Åh, vad äckligt! Yeah.